fågelvägen från Västerås till Kaliningrad är det 80 mil. Kaliningrad som var Königsberg. Det här är ett andra världskrigs live där vi tänkte ta er som vill komma tillbaka till en av världshistoriens största folkfördrivningar som då ägde rum ganska nyligen och ganska nära här. Det utspelar sig Ostpreussen hösten 1944. Projektet är ett samarbete mellan Altena Liv, då, som jag kommer från, och Fronthistoriska föreningen, som är en reenactmentförening med, ja, som specialiserar sig då på Tyskland, tyska trupper under andra världskriget. Så därifrån den föreningen och de som vill gå med i den föreningen så kommer det finnas spelare då som spelar militärer. Men huvudvikten på rollerna är flyktingar, gårdsfolk. Vi kommer att utspelas på en gård i den ostpreussiska landsbygden där folk har flytt från staden som bombades väldigt hårt under augusti-september 44. Vi har en väldigt hög ambition när det gäller historisk korrekthet och försöka fixa med kostymer och kläder och gear och props och förhoppningsvis område så mycket vi kan. Väldigt inspirerad av till exempel den här Krigets unga hjärtan, om ni har sett den. Men vi har även ett dramatiskt tema som väl skulle kunna sammanfattas med att det är aldrig för sent att ge upp. Vill ha liksom den existentiella liksom poängen i berättelsen om hur länge ska man kämpa emot? Liksom? När är det dags att faktiskt inse att spelet är förlorat? Fly eller fäkta? Även oktober 44 så inkallades Volkssturm i Tyskland där alla män som tidigare inte varit inkallade till militärtjänst blev inkallade, gamlingar och barn och så. Ja, det var det. Följ oss på, vi finns en Facebook. Fråga mig om ni vill nå mer om ni tycker om historiska live från andra världskriget. Tack för mig.